vi är så stolta över oss och att vi kommit så här långt. Och vi är superglada. Fråga, hade en naken chock räddat oss? Kanske. Du menar att det var det som kanske var så här? Max, ska vi lägga det här på dig? För att du inte naken chockade. Naken chocken var det när du var utan tröja. Ja, han har fler naken chocken. Han har fler läppar. Och ni säger att kvällstidningar överdriver. Ja, ja, ja. Fast det var ju citatet kom ju från en kvällstidning. Bara så här, liksom. Vi pratar inte mer om den tidningen. Men hörni, vad ska ni göra? Är det, pratar ni om förtrycka? Nej, nu släpper vi det. Det är efterfest. Ja, det blir lite efterfest. Men det blir framförallt snabbt hem till våra familjer. Vi saknar våra familjer väldigt mycket. Ska jag hem och kramas med barn och flickvänner? Men gud vad mysigt. Men vi ses nästa år. Ja, gärna. Får vi komma? Får vi så syns vi nästa år. 100%. Ja, spännande. Men alltså det känns så här, jag har inte fått något segerbrål eller någonting. Men av er kanske man kan få ett litet brål ändå. Ja! Underbart, tack snälla.